Sådär, då ska vi fortsätta. Och som ni märker här så har jag lagt in en ny liten mod. Jag kollade lite grann på den tidigare och visade sig att hästen sprang tydligen bara iväg förut. Så den dog inte, så den borde finnas någonstans. Så jag la in en ny liten mod som låter mig hitta den. Så vi lär oss ett nytt shout. Boom! Och nu har jag en fin liten markör som visar precis var hästen är. Och den, ja, den är precis där nere ungefär där, där den sprang iväg. Okej, hoppar vi ner till Ivarstedt här och så ser om vi kan leta rätt på hästkräket. Nu kommer du inte undan! Oh, jag hör något. Min häst! Yay! Woo! Oh, fin lila himmel. Oj! You're the one they call Dragonborn. Ooh! Then it is too late. The lie has already taken root in the hearts of men. So we shall expose to them the falseness in their hearts by tearing out yours, deceiver. Ja, det här. When Lord Mirak appears, all shall bear witness. None shall stand to oppose him. Så det här är alltså inledningen till precis Dragonborn DLC:n. Dö! Tack. Ja, men så ja, där dog en och den andra är redan borta där, ja. Gött. Vi plockar på oss hela skiten här så ser vi om vi kan sälja av lite roliga saker. Så, coolt. De hade en... där. Flytta er så jag kan läsa. Men flytta på texten så jag kan läsa vad det står, tack. Så. All right. Då vet jag vad jag ska göra här nu då. Vi kollar kartan och så ser vi om här borta. Travel to Solstheim. Jajamän. Ja, det ska vi göra. Vi ska ta oss till Windhelm alltså. Då kan vi ju ta och rida den här vägen ner. Eller så rider vi bort till Riften åt dem. Men det ser ut som att det är ungefär lika långt. Lite längre att rida, men vi kan lika gärna rida. Vi kan hitta roliga saker på vägen. The Greybeards have summoned the Dragonborn to High Hrothgar. Jag vet. Such a thing has not happened for hundreds of years. Oh, coolt. I'm special. Precis. Found horse. Oh yes, I found my horse. Och nu ska vi ut och rida igen. Det får gärna bli lite ljusare snart, känner jag. Nu ser vi hur många vargar som tänker anfalla mig på vägen idag. Om jag hittar några fler buggsvampar som jag gjorde förut. Ja, givetvis. Vargar. Frågan är om jag bara ska strunta i dem och rida förbi. Om jag kan. Nej, jag vill inte mucka med er idag om jag inte nödvändigtvis måste. Och det behöver jag faktiskt nödvändigtvis inte. Ah! Spindel! Run, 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 run. Jag tror att jag ska fram mot det här hållet. Ja, jag hör er. Sluta. Jag är inte intresserad. Tack, men nej tack. Jag vill bara till Windhelm. Ursäkta? Här händer det grejer. Now come along quietly and we won't have to get rough. Need something? We're looking for information about a woman, a foreigner in these lands. She's a redguard like us. I believe she may be hiding in Whiterun. We're checking everywhere to be sure. Okej.
her. I think she's telling the truth. I'm not going in. Now back off before I do something drastic. She doesn't have the scar. What? Oh, you're right. We've made a mistake. Now move along. Okej, det verkar inte som att det blev så mycket mer av det. Okej. Man kan ju inte bara låta en stackars kvinna bli irriterad av blandade banditer och allmänt bös. Det är ändå meningen att jag ska vara hjälte. Jo, älgar igen. De håller sig väldigt nära vägen här, men de vet väl inte bättre. Bara älgar runt. Oh! Aj! Varg, men jag hörde typ någon som drog svärd. Kanske var Lydia i visserligen. Jag struntar i de här vargarna. Jag vill bara vidare. Jag vill inte! Låt mig vara! Nu ska vi se. Vad är jag? Jag är där. Okej. Okay. Vem var det? Tellrav? Ja. Strunt i det. Jag är inte intresserad av att slåss mot en massa vargar. I alla fall inte just nu. Grotta? Någonstans? Där. Snapleg Cave. Det lät inte trevligt. Räv och nosa med hasarna också. Det ser ut som att... Oh, jag måste hålla lite koll på vart jag rider. Men det ser ut som att jag har en bit framför mig att åka. Jag tror att det är typ Windhelm som är där borta i... Ja, det är där borta åt det hållet i alla fall. Så vi rusar väl på bara. Ännu fler vargar. Jag är inte intresserad av att slåss med vargar. Det är liksom ingen... Det är ingen story i det. Ja! Nej, låt bli. Jag vill inte bli av med min häst igen. Stick iväg. Så. Fortsätt, fortsätt. Så ja, det var bättre. Vandrare. Skriver tror jag. Det var. Och ännu fler vargar. Väldigt månklart. Stor jädra måne också. Jag är på väg åt rätt håll nu. Jajamän, det är jag. Den här vägen upp här är bort till riften. Och dit ska vi inte. Utan vi ska till White Run. Men herre med ge vad vargar. Jag vill inte slåss med vargar har jag sagt. Vänta lite. Här har vi någonting... som händer, verkar det som. Kom igen! Hej! Vad gör ni? Ja, det är en vampyr. Haha! Jag har en... Okej då. You're bloated with disease. The vigilant of Stendar can help you, as long as you promise to never assist the Daedra. Stendars light purify you of your ills. Gött! Nu blir jag av med den där sjukdomen. Yes. Our order was founded after the Oblivion crisis. We dedicate our lives to facing the threat of Daedra wherever they appear. Coolt. We are quartered in the Hall of the Vigilant. Keeper Karset heads Skyrim's branch of our order there, providing healing and justice as needed. He is the god of mercy, the patron of order and justice for all of Tamriel. Ja, det låter ju bra, men hur funkar det i praktiken? Where none can be found, by cleansing all those who would offend his children. And any other abominations that prey on mortals. Vampires,
werewolves, witches. But the Daedra are the worst. Their callous disregard for our lives is abhorrent in the eyes of the God of Mercy. Okej. The Vigil will be watching. Det var snällt i alla fall. Vampyrer. Trevligt. Lite intressanta grejer att plocka på. Vampire armor, det låter ju riktigt coolt faktiskt. Nu bär jag i och för sig omkring på alldeles för mycket grejer här. Och en varg. Men, ursäkta. Vad är min häst? Okej, first things first. Kolla igenom vad jag har. Och vad behöver jag inte konka omkring på? Det är inte mycket som krävs. Jag kan slänga någonting som inte väger, inte är värt så mycket. Typ de här dolkarna. Sen var det ju någon ring jag hittade där. Jag har redan sånt, men jag har inte så mycket ringar. Jag har en vanlig ring där, men en sån har jag inte. Så den kan vi köra på. Lite fånigt att man bara kan ha en enda ring på sig, men whatever. Ring of Minor Striking. Den gör egentligen inte så mycket som jag inte använder tvåhandsvapen, men varför icke? Nu ska vi se. Där nere. Haha. Det är rätt användbart att ha den där, även om det kanske känns lite fuskigt, men nej, men lägg av. Okej då. Jag behöver ju inte konka omkring på morötter. Det känns ganska onödigt. Det räckte. Så, ja, I found my horse. Lite fuskigt, men lite lagom fuskigt sådär. Det är ju inte brutet på något sätt. Ja, vampyrer är en sak, men nu kommer vargarna igen. Och jag har redan sagt att jag vill inte hålla på och mucka med er. Låt mig vara. Men kolla, jag fick ju till och med en liten bonus nu. I och med att jag blev av med min ataxia-sjukdom. Ja, skivers. Inte så intresserad av att mucka med dem heller. En lägereld. Oh! Men här har vi däremot bandit eller något. Ursäkta. Tänker du ge det på mig med bara händerna? Jag dör inte därför att du försöker fistfighta mig med stor jädra plåterrustning och yxa. Och du försöker mucka mig med bara händerna. Är du god i huvudet eller? Äts lite magi och dö. Men ge dig. Tänker du bara fortsätta ända tills du själv dör, eller? Ja, låt mig hjälpa dig lite med det då. Så. Varför fick du för dig att göra det där? Helt jädra onödigt. Oh, Iron Gauntlets, de kan jag nog tänka mig. Skooma, okej, han var full som en alika, det var förmodligen därför. Ska vi se. Jag levlade, va? Nej, det är precis att jag inte levlar. Ja, väl. Nu ska vi se. Jag fick ett par Iron Gauntlets, vilket är trevligt. Så de kan jag använda mig av. Men igen, nu konkar jag omkring på för mycket junk. Så jag använder inte den här skölden, så jag kan lika gärna hysta den. Och samma med den läderrustningen, de är inte värda så överdrivet mycket heller. Så. Ja, jag hittade min häst själv den här gången. Den hade inte kommit så långt. Här försöker jag bara ta mig från ena stånd till den andra och bli anfallen av alkoholister på vägen. Det är farligt att dricka för mycket. Man kan få för sig att anfalla rättfärdiga hjältar mitt ute i ödemarken.
Mammutar betyder nog jättar. Ja, men där har vi en jätte. De ska man inte mucka med. Det var en rätt liten jätte kan jag tycka. Men jag för mig att jättarna i det här spelet inte är så där överdrivet stora. De är ju inte helt och hållet skäl för namnet. Där borta är vägen. Tänkte just det, vart tog vägen vägen? Jag är ute på en åker och åker. Så. Ui! Nu börjar jag ändå närma mig lite grann. Jag tror inte att det är överdrivet långt kvar till Whiterun härifrån. Och då blir det spännande. Titta, här har vi lite bebyggelse. Jag såg i alla fall ett hus här inemellan. Fast det här kanske är... Nej, det här är nog rätt ställe. Jag ska bara längre ner för att faktiskt komma till... Kynesgrove, okej. Okay. Det är inte riktigt rätt ställe då. Men det är i alla fall i närheten. För jag tror att det blir ner här någonstans emellan. Nu ska vi se. Där borta är någon bro. Ännu mer bebyggelse. Jag undrar om inte det är Whiterun här borta. Jo, det är det. Eller ja, Windhelm menar jag. Whiterun är en annan. Var är det Whiterun ligger nu? Är det där jag var från början? Hmm. Det var ett tag sedan jag körde så jag kommer inte helt ihåg alla detaljer. Nu ska vi se vart är det jag ska. Jag ska ner dit, tror jag. Jag tror nog... Jo, akta dig. Jag tror inte att jag kan ha hästen med mig. Om jag åker båt. Nu ska vi se. Jag kan gå igenom stan för att ta mig dit. Men jag tror nog att jag kan också ta mig dit genom vattenvägen. Och då kanske jag kan ha hästen med mig. Jag prövar. En må pröve. Det vore väldigt användbart att kunna ha häst med mig om jag ska till annat land. Simma hästen. Nej, okej. Okay. Kan inte ta sig upp där. Kan han ta sig upp här? Det här kanske var korkat ändå. Ja, han verkar ha svårt att ta sig upp. Han kan inte riktigt klättra. Då måste jag nog tyvärr... där borta kommer Lydia. Hon hänger inte riktigt med i min takt. Ja, hon får gott om motion i alla fall. Hallå, vart är du på väg? Jag är här borta nu. Okej, jag måste nog tyvärr lämna hästen där. Men förhoppningsvis så kommer den att stå kvar sen när jag kommer tillbaka. Vart tog Lydia vägen nu då? Är hon efter mig? Poink! Upp med dig, så. Hallå. Ja, där kom hon. Du hänger kvar där i vattnet. Ja, schysst. Lite kallt. Det är bara jag som tar en simtur med full stålrustning. Nu ska vi se. Där. Ja, just det. Whiterun är den första stan, ja. Ja, jag kan. Jag är grym. Galund. Gå på dig. If you're looking for passage to Solstheim, too bad. I'm not going back there anymore. Nej. It's hard to explain. I remember those people with the masks coming on board. Then, ja, de ja. The next thing I remember, I was here. And they were gone. That's
not right, losing whole days like that. There's been something strange going on there for a while. But after this, I'm done. I'm not going back to Solstheim. Säker på det? Jag behöver faktiskt ha med det, precis. Have you been listening to me? I'm not going back there. Jo, det ska du göra. Okej. Okay. I'm sorry about your troubles, but I've got to look out for myself. I'm not going to risk it. Är du god eller? Hold on now. I'm just a simple sailor. Never wanted to get fixed up again. Level up. Right. I'll take you. But we leave immediately. Bra, det låter ju perfekt. Off to Solstheim.